Friends och välkommen tillbaka till en ny video. I den här videon så sitter jag med horn på huvudet. De här köpte jag faktiskt på TGR. Jag vet inte riktigt vad det heter, det riktiga namnet. Men jag älskar verkligen de här, jag tycker de är assöta. Så nu så i den här videon så kommer jag sitta med renhorn på huvudet. Ja. I den här videon så tänkte jag visa er 5 stycken plagg som jag verkligen älskar, som jag typ har året runt och som jag sträcker mig först i garderoben när jag liksom ska ta på mig någonting. Jag tänkte att det kunde vara roligt att visa er och ni får jättegärna kommentera ner också vad ni har för favoritplagg. Men jag hoppas att ni kommer tycka om den här videon, så kör vi igång på en gång. Det första jag tänkte visa för er är faktiskt en mockajacka och den ser ut så här. Det är en röd mockajacka som kommer från Zara. Jag älskar verkligen den här jackan, alltså jag typ lever i den här. Just nu är det lite för kallt, men jag skulle kunna ha den om jag har en jättetjock tröja under och typ en halsduk runt halsen. Och sen så var det dragkedjor här. Jag köpte den här jackan på rean, så jag tror det var för 199. Annars tror jag den kostade typ 600 kronor eller vad det var. Så den här använder jag typ hela tiden. Okej, så nästa plagg är en myströja. Och den ser ut så här. Den är grå, helt vanlig basic. Jätteskön inuti. Det är sånt här typ mjuk flistyg. Alltså jag älskar den här tröjan. Alltså den är så typ uttvättad nu redan, för att jag använder den liksom hela tiden. Den är perfekt tjocklek så att det inte blir för varmt och inte för kallt. Och den här kommer faktiskt från Carlings. Och den här tog jag i storlek large. Och jag köpte faktiskt den här på en höstmarknad här i stan där jag bor. Och då kostade den typ bara 49 kronor. Så det var verkligen ett jättekap. Men jag vet inte om de har den liksom inne som inte erbjudandes tröjor. Det står i alla fall i tröjan Saint and More Tales. Eller något sånt. Och den här kan jag verkligen använda till allting. Jag använder den som myströja hemma väldigt ofta. Med ett par mjukisbyxor. Och sen så kan jag även ha den till vardag. Som typ till jeans eller till skinnbyxor är den riktigt snygg. Jag ska visa er ett par strax. Sen så har jag mina favoritjeans. Jag är verkligen inte en jeansmänniska. Alltså jag gillar inte jeans överhuvudtaget. Om jag ska ha jeans så måste de vara jättestretchiga och sitta typ slickat på kroppen. Annars så hatar jag jeans. Till exempel jeans som typ åker ner halvvägs och så blir det som en typ pung där fram. Alltså nej, jag gillar inte jeans som sitter konstigt, utan då ska de vara tajta men stretchiga. Förstår ni vad jag menar? Och då så har jag ett par svarta jeans här från Dr. Denim. Och de här jeansen, jag är så glad att min vän Cornelia tipsade mig om de här. För att de här är verkligen så himla sköna. Alltså stretchen i dem är grym. Alltså de ser ju väldigt små ut nu. Och rumpan här. Men du vet, alltså jag stretchar dem så. Och då blir de jättemycket större. Jag har de här i storlek, ska vi se. Medium. Och de sitter som en smäck. Det enda jag kanske kan säga om de här är att jag tror att de fäller ganska mycket färg. För att de var mycket svartare när jag köpte dem och nu börjar de bli lite typ gråa. Men jag tror man kan köpa någon sån här medel typ Ullared eller någonting som man kan färga jeansen. Ser ut så här bak. Riktigt snygg modell. Den här modellen är även sån som är typ halvväg, så att den är inte ända upp till naveln och den är inte low cut heller. Utan den är mitt emellan, vilket jag älskar. De här tror jag kostar 399 på Carlings. Så om ni är sugna på att testa de här så får ni gå in på Carlings. Sen så kommer jag till tyvärr ett jättetråkigt plagg, men väldigt behövligt. Behövs i alla garderober enligt mig. Och det är ett par svarta leggings. Och svarta leggings, alltså jag behöver typ inte säga mer, känner jag. Man kan till exempel ha dem och mysa i, och det är väl det jag använder dem mest till. Jag älskar att komma hem efter skolan när jag har haft till exempel jeans på mig då. Och så tar jag på mig ett par leggings. Så himla skönt. Och sen så kan man även ha dem ute. Till exempel om man har såna här tights. Och sen så har man en college tröja till exempel med tryck på. Och typ vita sneakers är också riktigt snyggt tycker jag. De här är dock väldigt använda nu, så att de typ hänger där bak typ. De är jätte... Ja. Så att jag får sätta upp de här snart. Men i alla fall, svarta leggings får man aldrig för många av. Nej. Jag tror jag har typ så här 100 stycken likadana. Jag köper mina på H&M. Och det bästa med de här tightsen är att de inte är genomskinliga.
Alltså det är de inte. Du kan ha vilka trosor som helst. Du kan ha rosa spetstrosor som typ skriker. Eller du kan ha vita trosor eller ja, svarta trosor. Ja, allt möjligt kan du ha. Det syns inte igenom. För när jag vill köpa leggings så vill jag att de inte ska vara genomskinliga. Det har varit jättesvårt för mig att leta efter leggings som inte är genomskinliga. Men då hittade jag de här på H&M. Och det är de här från Divided, H&M Basic. Ser ut så här inuti. Och kostade nog 99 kronor eller något sånt där. Det tycker jag också är superbra. Då behöver man inte tänka att man ska ha en lång tröja varje gång man liksom har leggings på sig så att man ser hela trosorna. Sen så har vi sista plagget här nu då och det är ett par skinnbyxor. Och de ser ut så här. Och det roliga med de här skinnbyxorna tycker jag är att det är lite mönster på knäna så här. De fick jag i födelsedagspresent 2016 tror jag det var. Och de kommer från Vermoda de här. De är ganska lika de här från Nelly. Förutom att, jag vet inte, det var någon skillnad på dem. Jag kommer inte ihåg vad det var. Men de är jättesköna också för det är sånt här stretchtyg. Alltså ni ser ju liksom hur stretchiga de är. Och de här passar verkligen till allting. Stickade tröjor älskar jag till. Sen kan man ha liksom tajta långärmade tröjor, linnen, lite blusar. Till exempel sådana här volangblusar är jättefint till de här. Jag kommer inte ihåg vad de här kostade men jag kommer ihåg att det var något ojämnt och att de var väldigt billiga. Det var under 300 i alla fall tror jag. Så att de var väldigt bra pris i alla fall. Jag vet tyvärr inte om Vermoda har kvar de här men ni kan ju in och kika så får ni se. Jag kan verkligen tipsa om de här för att de är supersnygga, kan användas till vardags och till fest tycker jag. De är väldigt användbara faktiskt. Så där det hörni, det var de plaggen som jag använder mest i mina drag hela tiden. Om ni har några plagg som ni använder hela tiden så vill jag jättegärna veta det. Så då kan ni kommentera det här nere så vet jag. Älskar att läsa era kommentarer. Och snart är det jul. Alltså det är inte alls länge kvar nu. Jag är så taggad på alltså jul. Jag älskar jul. Det är det bästa jag vet. Alltså skämma bort alla nära och kära. Jag har köpt jättemycket julklappar. Så mitt konto står typ 0,000. Punkt. Så det börjar verkligen närma sig nu. Så jag är jättetaggad på vad julen i år har att erbjuda. Hur som helst. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Så får ni som vanligt ta hand om er tills vi ses i nästa video. Ha det bra!